mest stolt över det stora förtroende som jag har fått att företräda Socialdemokraterna på så många olika poster. Både kommunalt och riksdagsmässigt. Jag har suttit i kommunalfullmäktige 1963 här i Tanums kommun som min första förtroendepost. Och jag slutade då som riksdagsman 98. Ska man nämna några frågor som det har då drivit i riksdagen, så det, de stora frågorna är ju hela maskineriet med, och det är svårt att ta till sig. Men jag har några egna punkter. Det ena är när man första gången började dra ner på antalet hummertiner. Det skulle ner till 14. Och garnlängden. Stockholmarna pratar om skötar som är 30 meter långa. Vi har ju garn som är 90 meter långa på västkusten, och det här gick inte alls ihop. Där fick jag mycket uppvaktning om att det här är en fråga du ska driva, Sverige. Och jag drev den faktiskt till egen reservation i riksdagen. Jag fick inte med mig styvt halva min riksdagsgrupp, alltså Socialdemokraterna, röstade på min reservation. Det fick jag ett tackbrev sen ifrån en del kustbor här, för att ändå 14 tinner tyckte det var rätt bra. Sen har man ju gjort om det, nu får man bara ha 6 tinner. Ja. Ett annat är man skulle beskatta fribiljetter för SJ-anställda. Jag som då är ledig från SJ, jag hade givetvis uppvaktning här också. Men det var inte bara SJ utan det var SAS också. Och det var en del som kände att Sverre hade en rätt linje där, så jag fick också en del tackbrev där, så det är jag också glad för. Så att det finns små saker också som inte kommer ut i det stora. Ja, det var en dramatisk tid. Det som var stort med detta, det var att jag fick reda på detta nästan när klockan var vid 1 på natten. Och det var så då att Röda Rut i Tanums son, Bo Nilsson, han var på Gran Canaria. Där fick de reda på det före oss svenskar som hade gått och lagt oss vid 23-tiden. Så det, signalen kom ifrån Gran Canaria via partikollega här i Tanum till mig klockan 1 på natten. Vi hade packat bilen och slåka på skidsemester till Sälen. Det blev dåligt med sömn, och sen någon gång vid 5:30 så ringde Karl-Erik Svartberg och berättade det här. Vi pratade igenom det och kom fram till att det var frivecka i riksdagen, och far du till fjällena då. Och gjorde så. Men det kändes inte något vidare bra. Vi hade packat upp och lämnat familjen. Det var ihop med Gunvors syster och svågern då, som vi hade en stuga där uppe. Så satte jag mig i bilen och körde. Jag vet inte vart. Ja, jag var väldigt påverkad. Jag ville vara ensam och samla tankarna. Sen så i riksdagsgruppen så fick ju arbetet gå vidare, och det blev ju uppslutning kring Ingvar som hade ställt upp. Han ville egentligen inte bli i den rollen. Och sen blev det ju begravningen då, som varit ett väldigt stort arrangemang och väldigt fint. Och där arbetarkommunens ordförande från Tanum också var bland de övriga arbetarkommunerna och paraderade med fana.
och ett arrangemang som grep en mycket. Jag var 13 år fyllda 1947. Och då bodde jag norr om Mariestad, en station som heter Torved på Västergötland Göteborgs järnvägar, där min far var stationsföreståndare. Och det var i Lyrestad och grannsamhället i Torved. Där fanns det idrottsklubben och SDUK-klubben. SDUK hette SSU på den tiden. Sveriges socialdemokratiska ungdomsklubb. Och så fanns det folkparken. Höglunda Folkets park. Och det var där föreningsmänniskan Sverre började. Fick förtroendet att ta en växelkassa på 5 kronor och stå i pilkastningen eller luftgevärskytte och redovisa. Och siffror hade väl och räkning eller matematik som det heter i skolan. Det var väl normalbetyg, men där mitt siffersinne började där, ja. Och siffror har följt mig. Jag har redan idag löst 2 sudoku. Så min skolning och utbildning, den har jag fått i livet, i samhället och på den anställning i SJ som jag har haft. Va? Så där har jag. Och sen är det ju den politiska skolan och liksom fackföreningsskolan. Jag har ju varit engagerad i järnvägsmannafacket. Jag har varit både kassör i en liten avdelning här uppe som heter Svenska järnvägsmannaförbundet 84. Vi var väl kanske strax under 100 medlemmar i stationsanställda, bananställda, bussanställda. Och det. Och sen har jag gått över till idrottsklubben i Rabalsede och partiet givetvis. ABF, 25-årsnål i ABF, då har man varit med i ABF-styrelser ett bra tag. Och 35 år hann jag med på SJ när jag då på heltid gick in på riksdagen på eget mandat 1985. Och hade då sån tur så att jag under 2 mandatperioder hade kunnat prya till riksdagen i socialutskottet som ersättare för Evert Svensson, i försvarsutskottet som ersättare för Karl-Erik Svartberg och i kulturutskottet som ersättare för Tyra Johansson. Och mina utskott i riksdagen, de har ju varit skatteutskottet som främsta utskott där jag var ordinarie ledamot det sista då. Och så har jag varit ersättare i miljö- och jordbruksutskottet, så jag har haft en del ärende där. Och jag har haft ansvarsfrågorna för tullen och kustbevakningens ärende och sjömansbeskattning och sånt här. Det har varit mina frågor. Vi hade ju så smått på SJ börjat med datorer. Och där hade vi ju sån här hålremsa som minne. Och den brukar vi klippa och använda som minne faktiskt när vi hade lärt oss det. Och så kom man till riksdagen och fick en mekanisk skrivmaskin med Tippex eller kopiera och klippa och klistra in. Så det var ju skillnaden lite grann. Men det gick rätt så snabbt att man fick en elektrisk skrivmaskin med raderband. Det var enormt. Sen hann man med 3 sådana här stora databurkar som de skickade hem till en som man skulle ha för den skulle uppkopplas. Man fick mobiltelefon och sekreterartjänsten byggdes ut, så man fick ju mycket mer hjälp framöver med att framställa texter och sånt, så svar på brev som man skulle göra och sånt.
Men i början var det mera slit. Det är väl det stora. Det är medias sidan är också en stor förändring, va. Det var ju det här med att på den tiden kunde man ju vara väldigt känd och tummis med en journalist. Och hade en ömsesidig respekt för vad man jobbade med. Att man hade sin roll och journalisten hade sin roll. Och idag är man ju mycket mer upppassad. De spelar ju upp så här, sa du för 3 månader sedan. Varför säger du så här idag? Och det kan ju vara en liten nyans som man kan hänga upp saker och ting på och göra en stor affär av. Så det är väl de 2 stora skillnaderna som jag ser. Först och främst, var dig själv. Försök inte att göra om dig, det kan de hålla på med i tv, va. Moderaterna hade någon, hette han Holmberg eller något, som de skulle göra om. Men det gick ju helt pladask, så det har vi sett. Sen, det är ju alltid så här att det som har följt mig, det har ju varit det här rättvisa, eller bördorna ska bäras rättvist, va. Men den stora frågan, eller allt bottnar i för mig, alltså det är jobben. Jobben, jobben, jobben. Klimatet är ju också en fråga som vi då måste ta i. Omställningen. Så det är de stora frågorna.